Nu kommer Urgel, nu kommer Urgel, det var väl roligt, hurra. Han är så korkad, han är så korkad, det är otroligt, ja ja. Nu tar vi klubborna fram och knogjärnen på. Och sen vi slår han i huvudet, vad ont han sen ska få. Urgel, du kan sluta städa nu. Va? Har Jack fått sparken igen? Nej, tvärtom. Jag har blivit befordrad till chef. Och istället för att anställa en ny receptionist valde vi att ge dig det jobbet. Äntligen. Nu är det slutstället för Mindell. Hallå där! Kan man få lite service här, hä? Ja, det ska väl gå bra. Vad fan vill du? Jag ska söka bostadsbidrag. Kan man det, hä? Ja, fyll i den här. Men är jag berättigad till bostadsbidrag då, hä? Inte vet jag. Hur bor du, då? Jag bor i en husvagn. Du är det, hä? Ja, säkert. Ta nu blanket nok forsven. Om det inte vår föräldt folk skall i jobbet som receptionist vara riktigt trevligt. Ursäkta, kan man ansöka om underhållsstöd här? Ja, fyll i den här blanketten. Jag vill ha socialbidrag också. Ja, du fyller du i den här också. Och barnbidrag, aktivitetsstöd och familjebidrag. Fan, ska du ha alla bidrag som finns eller? Jag hemskt gärna. Hör, fyll i tills du storknar. Net nu jävlar jag trött på det här. Nu drar jag hem så för min vikari i ta över. Kan man typ söka studiebidrag här? Håll käften. Det får du gå hos CSN. Är filmen slut nu, hä? Säger du en gång till, du jävlar. Hä?